Så idag så vill jag att ni ska komma ihåg tre saker. Eller tre övergripande saker. Det är begreppet induktivism, falsifikationism och paradigm. Tre begrepp, och jag kommer att läsa om de här tre begreppen i princip. Det är inte bara tre begrepp, utan det är tre stycken perspektiv på vetenskaplig kunskap. Som inte bara är ett sätt att se vetenskaplig kunskap, utan också säger hur man bör göra vetenskap och forskning. Och det är också tre olika sätt att skilja vetenskap från icke-vetenskap. Vad är icke-vetenskap? Är det något som ett exempel? Astrologi. Astrologi, mer? Rasbiologi. Rasbiologi. Varför är astrologi och rasbiologi icke-vetenskaper? Går inte att falsifiera. Ett centralt kriterium som kommer till om 10-15 minuter. Något annat? Varför inte rasbiologi en vetenskap? Det är inte baserat på fakta, utan ideologi. Så vetenskap är baserat på fakta och andra föreställningar kan vara baserade på ideologier eller andra trosföreställningar som inte har en faktamässig grund helt enkelt. Och har du ett visst mål alltså, med din forskning att du ska bevisa något som du redan har bestämt från början? Som att det blir... Just det, så man har en föreläsning av att den här rasen är bättre än den andra rasen. Så att nu ska jag forska och forska och forska bara för att bevisa att den här rasen är bättre än den här andra rasen. Så att man har på förhand bestämt vad resultatet ska vara istället för att låta fakta tala för sig själva. Jag ska försöka relatera alla de här sakerna. Det var ingen som sa Trump, men Trump är kanske ingen vetenskap överhuvudtaget, eller jag har inte sin närheten. Men, så det första då, begreppet induktivism. Det är en strömning inom vetenskapsfilosofi som har längre rötter än så, men blev väldigt populär under tidigt 1900-tal, sent 1800-tal. När de moderna vetenskaperna blev allt mer institutionaliserade och vi fick så att säga den form av forskning och vetenskap som vi är ganska så bekanta med idag. Det vill säga att staten eller samhället finansierar forskning och att man kan arbeta som lärare och forskare och så vidare. Det finns forskningsfinansiärer, forskningsråd och så vidare. Långt tidigare så har ju forskning varit bedriven av goda människor som har haft mycket pengar på banken och haft forskning lite som sin fritid. Men den professionella forskningen, när vi får så att säga forskningen blir en samhällsangelägenhet, så började ett antal, jag kan ska visa en fullskärm, det ser lite konstigt ut här. Så man kan också säga då att vetenskapsfilosofin eller de olika idéerna om hur forskning ska bedrivas och vilka regler det finns för att bedriva forskning och hur det skiljer sig från icke-forskning är ju också en produkt av att man så att säga har börjat investera väldigt mycket i forskningen. Mycket står på spel. Det här är framförallt inom teknikutveckling och så vidare som samhällena ser att det finns en väldigt stor poäng i att lägga stora resurser på att forska för att då når vi får bra ekonomi, vi får en bra teknisk utveckling och så vidare. Men i det så följer det också då att så fort det blir resurser som blir knappa så blir det ju ofta så här att resurserna så att säga ska fördelas och då blir det väldigt viktigt att sätta en gräns mellan vetenskap och icke-vetenskap. Det här är forskning, det här ska vi så att säga stödja oss mot och det här där borta ska vi inte stödja oss på utan det är någonting annat. Induktivisterna arbetade utifrån att man skulle sätta upp olika principer för hur man skulle gå tillväga för att nå sanna och trovärdiga vetenskapliga fakta. Så det här är den första distinktionen här mot ideologi. Och man menar då att fakta, för det första så en
slags kontrast man gjorde mot andra föreställningar, det var att fakta måste alltid vara enkla. Och med enkla fakta så menades till exempel att vi kan se här inne att stolarna är blåa. Det är någonting som är mätbart. Eller vi kan väga borden och så kan vi få ut en siffra. Så här många kilo väger det här bordet och så här många kilo väger det här bordet. Det vill säga vi har skalat av en aspekt av verkligheten som är enkel, som är mätbar. Och genom att göra det så får vi saker som sen kan jämföras, som kan mätas och vägas och undersökas på olika sätt. Och vi kan också få oss alla att vi kan komma överens om en definition av vad som är en stol och ett bord, eller hur? Det är inte så att vi rör någon tveksamhet om vad som är ett stol och ett bord. Vi har inget sådär mellanting. En pall kan ju i och för sig användas som ett bord om man sitter på golvet eller så vidare. Men vi kan enas om en enkel definition av bord, stol, färgen blå, färgen gul. Vad är det här? Är det gult eller brunt? Det är inte helt enkelt fakta. Men vi kan säkert hitta en naturvetenskaplig definition på att ljuset som reflekteras från den här bordsytan har den här frekvensen. Alltså så kan vi jämföra det här bordet med det där bordet och så ser vi hur nära de ligger varandra. Oavsett vilket så handlar enkla fakta om att reducera. Det här ser vi också inom samhällsvetenskaperna. Att, låt säga, när vi ser stora enkätundersökningar som görs, som ni ofta tar del av och så vidare. Vad tycker svenskarna att vi ska vara med eller inte vara med i EU? Ja, nej, vet ej. Det är en slags sätt att bryta ner. Att jag kan ju ha massa åsikter, jag kan sitta här och berätta i en timme om varför jag tycker det ena eller andra om att vara med och inte vara med i EU. Men om vi ska fråga hela svenska folket så måste vi bryta ner det här till någonting som är enklare. Någonting som är så att säga ett fakta som är mätbart på samma sätt flera gånger. Och genom att vi har enkla fakta, och det finns massvis exempel från samhällsvetenskaperna där det kommer till detta. Ta till exempel hur man, jag försöker relatera här lite till Europafrågor, men så att vi ska jämföra medlemsstaterna när det kommer till utbildning. Utbildningsnivån i de olika medlemsstaterna. Högre utbildning i alla medlemsstater. Okej, då måste vi hitta en enkelt, på ett sätt så är det, kan man tänka att det är enkelt, men vi måste då definiera vad menas med högre utbildning. Hur många år ska man ha gått, vad är det för typ av institutioner som ger högre utbildning och så vidare. Men vi kan ändå bryta ner detta till någonting enkelt och mätbart. Och då blir det också jämförbart, då kan vi säga så här att i Rumänien så har så här många procent en högre utbildning, i Tyskland har så här många det. Vi får en slags jämförbarhet och bryter ner saker och ting. Målet genom att samla enkla fakta är vad man kallar inom individuismen för kumulativitet. Inte bara inom induktivismen. Ackumulera betyder att man så att säga lägger på hög, att man samlar på sig någonting. Och om vi samlar väldigt många enkla fakta, många observationer till enkla fakta, om det är stolar eller bord eller utbildningsnivåer eller inställningar till EU-medlemskap, så kan vi så att säga samla på oss. Vi kan göra samma fråga år efter år. Det här gör SOM-institutet som ni känner till. Fråga svenskarna, vad är er inställning till EU? Frågar man år ut, år in. Och med hjälp av att man frågar år ut och år in så lägger man mer och mer och mer och mer fakta på hög, eller åtminstone mer data på hög. Och så kan vi se en trend här. Så från 1995 till 2005 så varierade inställningen till EU så här mycket. Vi får ackumulerar mer och mer fakta. Men vad är det för problem med att ackumulera fakta? Någon som har förklarat på? Vi samlar in mer och mer och mer och mer och mer och mer fakta. Det kanske inte är aktuellt längre. Nej. Eller så kan det vara svårt att få en översikt över hela materialet. Ja. Båda är sanna. Så till exempel så är det inte så aktuellt att fråga, eller ja, det kan ju vara aktuellt, men det är inte aktuellt längre att fråga, bör vi vara med i EU? Eller EG, kanske det hette, 94 eller någonting sånt där. Utan frågan har förändrats. Nu kanske det snarare är så här, bör vi lämna EU till exempel? Eftersom någonting har förändrats så är det svårt att tänka sig att samma fråga har samma innebörd
långt senare, eller hur? Kanske ändras uppfattningen av färgen blå om 20 år så att det här kommer att vara mera lila. Ni kan tänka sig att det sker en betydelseförändring i språket, eller hur? Så generaliserbarheten som sen följer ur detta. Vi har många enkla fakta som vi samlar och så mäter vi och mäter och mäter. Så är målet att vi ska kunna nå generell kunskap. Och med generell kunskap menas att om jag vi tar stolexemplet igen. Om jag observerar stolar så ser jag en stol är blå, två stolar är blå, tre stolar är blå, fyra stolar är blå. Och det leder mig till att, nu såg jag bara fyra här, men om jag ser många stolar så kan det leda till att jag ger en så att säga generell utsaga om att alla stolar är blå. Eller om vi observerar ett fenomen, låt säga att vi går ut i naturen och så studerar vi hur lövens förändringar i färg. Så just nu så är de här löven där ute gröna och sedan så går jag ut om en månad och då kommer löven vara gula och så vidare. Och till slut så kommer de falla av. Jag gör detta, jag tittar på lövens färger och så kan jag säga att okej, i september så blev löven gula. Sen så gör jag den här mätningen nästa år och då blir det också i september. Och sen så blir det nästa år därpå. Och sen så kan jag då dra den generella slutsatsen att i september månad så blir träden gula. Det vill säga, den generaliseringen gör att jag då kan göra en prediktion om framtiden. I någon mening. Det låter ju lite flummigt, va? Se in i framtiden och så vidare. Men genom att upprepade gånger studera ett fenomen och se att det upprepar sig, samma mönster, så kan jag säga, åtminstone med stor sannolikhet, att detta kommer upprepa sig även nästa gång, redan innan jag har gått ut och mätt. Så en lövforskare, det finns ett finare namn för detta, är det entomolog insekter, en arborist kanske, vet med ganska stor säkerhet när ett träd tappar löv. Baserat på tidigare erfarenheter, tidigare observationer, så kan man förutsäga att nej, vi kan inte såga ner det här trädet nu, vi måste vänta en månad, för då har löven gulnat. Jag vet inte om man sågar ner trädet när löven har gulnat, troligtvis inte. Men den här kunskapen ger en möjlighet att förutsäga vad som kommer att hända. Eller hur? Och detta ideal kommer framförallt från naturvetenskaperna. I naturvetenskaperna så är man väldigt intresserad av att upptäcka de generella naturlagarna. Det som är lagbundet. Att löven faller från träden är en slags lagbundenhet för lövträd. Sen så kan ju lövavfällningen variera. Om det är varmt på sommaren eller kallt på sommaren. Eller om det blåser mycket eller någonting sånt här. Men det finns en slags lagbundenhet i naturen, tänker man. Och det här är en väldigt stark tendens inom den vetenskapliga revolutionen i västvärlden. Att naturvetenskaperna, så att säga, är de första vetenskaperna. De vetenskaperna som är mest säkra. För att de kan hitta sådana här säkra naturlagar. Tittar vi på planeternas bana, det är sånt här, liksom, sen Galileo och Copernicus och så vidare. Så kan vi veta precis var någonstans månen ska vara om 384 år. För att det följer en sån lagbundenhet i hur planeterna snurrar runt jorden. Hur månen snurrar runt jorden kanske man ska säga. Så idén om att gå från de allra mest enkla fakta, att observera någonting såsom färgen på löven eller om människor är positiva eller negativt inställda till EU, gör att vi kan samla på oss många observationer som sedan leder till generella lagbundenheter. Men det där är ju lite svårare inom samhällsvetenskapen, eller vad tror ni? Vad finns det för lagbundenheter i hur människor beter sig och tycker och tänker? Ingen. Ingen alls?
vissa teoretiska förutsättningar. Mm. Eller slutsatser, om man säger så. Mm. Så sen när vi blir lite mer konkreta, jag tänkte att det skulle bli det på onsdag, så kan vi börja tala mer i relation till era forskningsmetoder och sånt, för det är det ni ska läsa under hela den här kursen, eller hur? Ni ska fortsätta med laborationer och övningar och så vidare. Så då kanske man har lite mindre anspråk än på att man ska avtäcka naturlagarna och så vidare. Och det finns ju, så att säga, dels är det mycket svårare eftersom människor är mer komplexa. Det är väldigt svårt att bryta ner vad människor tycker och tänker och hur de, vad de, varför de gör någonting till enkla fakta, eller hur? Och det kan också vara svårare att samla på sig observationer. Vi har mätt temperaturen i vädret. Ibland säger man, nu var den varmaste sommaren på 100 år. Hur kan man säga det? Jo, man har mätt temperaturen i 100 år. Man har använt samma instrument, en termometer, och gjort i princip samma observationer på olika mätstationer runt om i Sverige. Mätt vattentemperaturen, lufttemperaturen och så vidare. Man har kunnat samla på sig massvis. Hur vet vi att det råder global uppvärmning nu? Hur kan Greta Thunberg vara så säker på sin sak? Har ni sett hennes, när hon åker i land i New York, och sen så står det på hennes tröja, Unite Behind the Science. Har ni sett det? Titta noga på hennes jacka. Så när det kommer till den globala uppvärmningen och så vidare, medeltemperaturen på jorden, så vet vi sedan 1800-talet, sen den industriella revolutionen verkligen fick fart, vad medeltemperaturen har varit på jorden. Det är väldigt enkla fakta, eller hur? Bara mäta temperaturen med en termometer är egentligen någonting som vem som helst kan göra. Jag gör det hemma ibland när jag tycker att det är varmt. Så tittar jag på aha, nu är det 25 grader här inne. Jag måste nog öppna ett fönster eller någonting sånt här. En väldigt enkel observation. Och vi har enormt stora generella slutsatser som vi kan dra av detta. Vi kan ju visa i klimatforskningen att människan, när människan och den industriella revolutionen sätter igång och vi måste börja spy ut en massa koldioxid, så ser vi en ökning här. Det är det som Greta vill att vi ska stå bakom här. Vi ska unite behind the science. För den har redan kommit till en slutsats här. Det är inte fel på vetenskapen, det är fel på politiken eller vad det nu är. Så, får jag fråga? Ja. Kan det vara så i samhällskunskapen att det finns fel paradoxer? Ja. Precis, en paradox är ju nästan motsatsen till ett enkelt fakta. Att någonting kan vara både på det ena och andra sättet. Eller att det kan finnas en motsättning. Att, till exempel att en människa säger att hon gör en sak, men egentligen gör någonting annat. Det är ju en paradox. Liksom, att det som, man gör inte alltid det som man säger eller tror sig göra och så vidare. Absolut. Så att det skulle göras att man failar redan på den här steget. Vilket också gör det sen svårt att, ja, man kan ju samla på paradoxer, men man kan inte dra några generella slutsatser av en mängd paradoxer. Annat än att här finns det många paradoxer, möjligtvis. Okej. Okay. Induktivism. Det är ganska enkelt, eller hur? Det är från enkla fakta till generella utsagor. Det som man då vänder sig mot här, för ett tema, jag har tjuvkikat lite på det här, instrueringsfrågor, är ju hur man skiljer vetenskap från icke-vetenskap. Och det som då framförallt induktivisterna vände sig emot, det var, vad ska man säga, den idéhistoriska strömning inom, som existerar parallellt med den vetenskapliga revolutionen även idag, som då tänkte sig att saker och ting var just lite, kanske inte mystiska, men att saker och ting till exempel hade någon form av essens eller någonting svårbegripligt. Så här, va? Man tänker sig att man kan ju omvandla mig till en massa mått, vikt, längd, och jag kan fylla i olika kryssrutor, vilket gör det här. Medan man är inom till exempel mera existentiellt inriktade tankar om samhället och så vidare, tänkte sig just att människan var en slags hel och komplex varelse som kunde vara just full av paradoxer och motsägelser och så vidare. Och det där tänkte man inom intuitivismen, vi kan inte mäta det. Vi kan inte liksom göra det till, vi kan inte bryta ner det till enkla fakta. Alltså är det inte vetenskap.
Så ett demarkationskriterium här är just den här att kunna enkelt bryta ner någonting och beskriva någonting med yttre egenskaper. Och då först så kan vi göra generella utsagor. Okej. Okay. Men problem. Man kan säga då att det här är sånt som jag redan har varit inne på. Men experiment är ju någonting som man ofta förknippar med naturvetenskap. Men lite av det som var på föregående slide här kan man då säga går igen i hur man då ser på experiment eller studier då. Så när jag sa att vi var tvungna att titta på många stolar eller intervjua många människor om deras inställning till EU-medlemskapet. Så ett grundläggande kriterium är att man gör många observationer. Det är först då som vi kan nå generella utsagor. Och sen så kommer vi till nästa problem här, är ju att det finns ju olika omständigheter. Som till exempel om jag ska observera färgen på stolar så kan ju den skifta lite beroende på vad det är för belysning och sådana saker. Så jag måste testa det här under olika förhållanden. På samma sätt som man kan tänka sig att inställningen till EU-medlemskap kan variera om det är valår eller inte valår. Inställningen till EU kanske har förändrats mycket nu när vi har haft Brexitar och alla möjliga saker som har diskuterats och så vidare. Så att upprepa någonting under många olika förhållanden. Och för samhällsvetenskaperna så är frågan, finns det några statiska sociala förhållanden egentligen? Eller varierar olika? Vi, till exempel här är vi i en studentsituation och så vidare. Här gäller vissa typer av normer och sätt att förhålla sig på och så vidare. Medan om vi bara går till ett café här på andra sidan så kanske helt andra regler och normer gäller. Så finns det saker som vi kan hålla statiska här? I ett laboratorium eller i en experimentell situation så kontrollerar man ju oftast hela miljön. Medan i samhällsvetenskaperna så kan vi inte bura in människor i ett rum som är exakt likadant och en kontrollgrupp här borta. Det finns vissa psykologiska experiment som försöker så att säga närma sig det här experimentella laboratoriemiljön. Men i samhällsvetenskaperna så är vi nästan alltid utelämnade till att människor är i sina naturliga element, eller hur? Om vi skickar ut enkäter så kommer de hem och människor får dem rakt ner i sitt vardagsliv utan att vi så att säga kan kontrollera vad de gör egentligen eller vilken situation de befinner sig i. Om vi gör intervjuer så kan vi säga att kom hit, jag vill intervjua dig. Man skapar en intervjusituation, men den här intervjusituationen kan ju, vi har inte kontroll, en intervju kan gå åt ena hållet eller åt andra hållet. Den kan bli störd, den kan bli, människan kan vara stressad eller kan vara avslappnad och så vidare som vi intervjuar. Så det är väldigt svårt att kontrollera för de här kontrollerade förhållandena helt enkelt. Men det allvarligaste kritiken mot induktivismen är att ingen, eftersom vi jobbar med enkla fakta och vi söker efter lagbundenheterna, så får ingen observation motsäga generaliseringen. Så generaliseringens högsta mål är att säga att är liksom i stil med att alla stolar är blåa, alla svanar är vita. Hur många har hört exemplet med vita och svarta svanar? Okay, så det är några av er. Så om vi observerar svanar, det här är en klassiker inom vetenskapsteorin, den är så klassisk som den är uttjatad. Men låt säga att vi går ner till parken, Näckrosparken här där humanisten och jag är. Och så observerar vi svanar och så skriver vi ner deras färg. Och så kan jag gå dit varje dag i veckan och så kommer jag säga att den här svanen är vit. Och nu såg jag tre vita svanar och dag tre så såg jag fem vita svanar och så vidare. Det skulle kunna leda mig till den generella utsagen att alla svanar är vita. Problemet är att det finns svarta svanar på Nya Zeeland. Så länge trodde man att alla svanar var vita. Man trodde att det är en helt lagbunden och oundviklig egenskap hos en svan att vara vit. Tills man koloniserade Nya Zeeland och upptäckte att där fanns svarta svanar. Då är det inte längre sant att alla svanar är vita, eller hur? Vi kan säga att alla svanar är vita längre eftersom vi har råkat hitta några svarta. Och då faller hela den här generella utsagan. Uh,
ett besläktat begrepp med induktion. Jag sa att ni bara skulle lära er tre begrepp, så ni inte, men ni kanske borde kanske ska lära er deduktion också. Men det står i litteraturen i alla fall. Så här är ett exempel från egentligen så är det samma sak som jag sagt med generaliseringar, fast jag bara undvek begreppet reduktion. Så ett exempel med strandkrabbor. Har ni sett, så här på västkusten så finns det vanliga strandkrabbor, men det finns en invasiv art som heter den asiatiska strandkrabban. Det låter lite konstigt att den just skulle vara asiatisk strandkrabba och icke-europeisk strandkrabba. Men ett problem med de här krabborna som kommer med sådana här barlastvatten med stora båtar är att de då konkurrerar ut andra krabbor. Ett stort problem på Amerikas västkust. Så vi kan då ackumulera en massa kunskap här. Vi kan gå ner till Lysekil och Marstrand och så vidare, och så kan vi studera krabborna. Och så ser vi att här kommer det nya krabbor här, den asiatiska strandkrabban, och sakta men säkert konkurrerar den ut den inhemska strandkrabban. Det har vi samlat på oss. Sedan så kommer vi till en specifik händelse. Strandkrabbor har observerats utanför Lysekil. Så vi har råkat se en strandkrabba där. Vi vet att strandkrabbor konkurrerar ut andra krabbor. Alltså så kan vi göra en prediktion baserat på ettan och tvåan. Så kan vi säga att Lysekil håller på att invaderas av strandkrabbor. Så vi har så att säga en induktivt ackumulerade lagbundenheten här. Om vi tar strandkrabbor och sätter dem bland andra krabbor, så kommer de konkurrera ut de andra krabborna. En strandkrabba på Lysekil, inget bra tecken, eftersom vi kan göra en prediktion här. Lysekil kommer att invaderas av strandkrabbor. Asiatiska strandkrabbor. Ja. Så det är egentligen samma sak som alla svanar och så vidare. Att om det skulle vara sant att alla svanar är vita, och så säger någon av er, jag såg en svan idag, då kan jag säga att den svanen var vit och alla andra svanar är vita. Den nästa svan jag ser kommer vara vit. Begrepp nummer två. Falsifikationism. Och det här är säkert många av er bekanta med på ett övergripande plan, så att, men jag tänker att jag intresserar detta från grunden också. Så induktivism, induktion betyder ju som på en induktionsspis att vi så att säga inducerar till våra sinnen dessa enkla fakta. Induktion börjar i sinneserfarenheten. Det vill säga, vi går ut och observerar. Färgen på löven, inställningen till EU-medlemskap. Och därefter gör vi generaliseringen. Det är därefter vi når, så att säga, lagbundenheterna. Induktion är som induktionsspisen. Falsifikationism är tvärtom. Så fals betyder ju falskt. Och att falsifiera betyder, den enklaste definitionen är, att motbevisa något. Falsifiera någonting gör man, eller ett annat ord för det, är att man prövar hypoteser. Vad är en hypotes? Är det någon som har ett exempel på en hypotes? Att alla svanar är vita. Ja, det kan vara en hypotes. Och på samma sätt som att nyss var det ett resultat, eller hur, eftersom vi hade tittat på svanarna. Men du ställer upp det som en hypotes. Alla svanar är vita. Kan ni motbevisa detta? Mm. Hur motbevisar vi det? Ta en bild på en svamp. Mm. Ta
ta en bild på en svart sval och då har vi, är det inte längre sant att alla svalar är vita, eller hur? Så vad är det som har hänt här? Påståendet att alla svalar är vita är en hypotes. Och hypoteser, vad grundar vi en hypotes i? Varför sa vi just alla svalar är vita? Varför sa vi inte någonting annat här? Erfarenhet. Erfarenhet, delvis. Men det kan också vara någonting som vi, så att säga, funderar ut teoretiskt. Men att vi bara att säga alla svanar är vita, så ställer upp den hypotesen. Behöver vi aldrig ha sett en svan hela livet, eller hur? Det måste grunda sig på en observation, eller? Ja, det skulle en induktivist ha sagt. Att det måste finnas en observation först. Men en falsifikationist kan... En hypotes kan vi formulera utan att det finns någon observation överhuvudtaget. Jag skulle ju kunna säga att nu har man i och för sig varit på baksidan av månen, men låt på planeten Jupiter finns det inget liv. Jag har aldrig varit på Jupiter. Denna gång jag sett Jupiter är på typ vetenskapens värld på 80-talet. Och så jag vet inte ens vad Jupiter har för färg. Jag kan ändå generera en hypotes om att på Jupiter så finns det inget liv. Kan jag motbevisa det? Nej. Kan vi bortse från det här praktiska? Men teoretiskt, vi skulle ju kunna, någon gång skulle mänskligheten åtminstone kanske kunna motbevisa detta. Genom att åka till Jupiter och hitta liv. Det är inte säkert man behöver åka till Jupiter för att hitta liv. Vi kanske kommer på några häftiga laserinstrument som kan zooma in väldigt mycket och så vidare. Men poängen i alla fall är att för att generera en hypotes så behöver vi inte, det behöver egentligen inte ha någon anknytning till någonting som har hänt eller till verkligheten. Man kan generera en massa hypoteser som vi ännu aldrig har, så att säga, undersökt överhuvudtaget. Jag kan göra en hypotes nu. Nu bara hittar jag på en så här. Ökad utbildningsnivå leder till en mera positiv inställning till EU-medlemskap. Jag har ingen aning. Jag har inte tittat på de där rapporterna. Den är inte så dum den hypotesen, va? Den är inte helt orimlig. Vad stämmer? Stämmer det? Okej. Okay. Ska jag ha någonting som gick om? Men går det att motvisa? Ja. Genom att vi hittar lågutbildade som är positiva till EU och så hittar vi högutbildade som är negativa till EU så har vi ju motbevisat den hypotesen. Är någon mer som vill generera en hypotes? Så kriteriet är att en hypotes måste vara möjlig på något sätt att motbevisa. Gud är god. Går du motbevisa det? Mm. Hur då? Det finns krig. Det finns krig, just det. Fast kan vi motbevisa den med hjälp av jag har varit lite otydlig här, så ett kriterium för att falsifiera är att vi ska kunna med observationer motbevisa något. Så med EU-medlemskapet så kan vi hitta lågutbildade. Vi kan kanske med ett fantastiskt mikroskop hitta någonting som rör på sig på Jupiters yta. Men kan vi genom förekomsten av krig motbevisa att Gud inte är god? Men du har inte bevisat att Gud ens finns. Sant. Så du kan inte bevisa något? Men det går typ inte att bevisa. För du måste ju argumentera om vad som är godhet. Okay, det finns inga riktiga kriterier, tror jag. Alltså det första problemet är väl att vi har ännu inte uppfunnit någon metod eller något instrument som kan mäta Gud. Och för det andra så har vi, är det
väldigt svårt att definiera vad godhet är, eller hur? Jag kan ju så här stå här och säga massa elaka saker till er och bete mig ont och så vidare. Men någonstans i bakhuvudet så tänker jag mig att det är då som ni kommer att lyckas på tentan. För att ni kommer att bli arga men högpresterande. Så egentligen så gör jag er en tjänst trots att jag beter mig och så vidare. Det är de här paradoxerna som vi var inne på innan. Någon konstigt exempel kanske. Så för att någonting ska vara falsifierbart så måste vi också kunna mäta eller observera någonting som så att säga motsäger hypotesen. Så hypoteser hittar vi väldigt vanligt i till exempel medicinsk litteratur. Då ser hypotesen ut så här att substans syra i en dos om 5 milligram minskar blodtrycket med 10%. Och sen så har vi testgrupper, en som får sockerpiller och en som får det här preparatet man vill testa. Och så testar man om den här hypotesen att 5 milligram av den här substansen reducerar blodtrycket med 10%. Och om det då inte finns någon skillnad mellan de här två grupperna så har man motbevisat hypotesen att det här ämnet gör det. Får man gå vidare och så får man hitta på något nytt, kanske höja dosen till 10 milligram. Eller kanske ha en annan substans. Och så tänker man sig väldigt mycket att kunskapen framskrider. Genom att vi påstår saker och sedan så utsätter vi de här hypoteserna som vi påstår för så mycket kritik som möjligt. Vi försöker hitta olika sätt att motbevisa den. Och om en hypotes ändå står sig, trots upprepade försök att motbevisa den, så är den kanske inte sann för det, men det är så att säga den bästa kunskap vi har för tillfället. Så inom falsifikationismen så tänker man inte att man hittar alltid de eviga naturlagarna som alltid är giltiga. Utan snarare så fortskrider falsifikationismen genom att hela tiden utsätta forskningens antaganden för motbevisningsförsök. Och de hypoteserna som är mest livskraftiga, det är de som så att säga står emot så många försök som möjligt att motbevisa dem. Så hypotesen om att högutbildade är mera positivt inställda till EU är någonting som vi kan försöka motbevisa. Vi kan leta och gräva i data och försöka hitta saker som motsäger detta. Men ännu har ingen lyckats göra det. Så som den kunskap som vi kan så att säga extrahera ur det här är att högutbildade är mer positiva till EU än lågutbildade. Tills någon hittar ett motexempel. Eller tills det att samhället förändras och vi kanske ser en helt ny opinionssvängning. Det händer mycket nu med alla brexitar och sådana saker. Så det kan ju mycket väl vara så att det här kommer skifta i framtiden. Och då faller hypotesen. Så Karl Popper då tänkte sig, som ni säkert sätter på i litteraturen, att det är inte fakta som kommer först, det är inte observationerna som kommer först, utan det som kommer först är att vi genererar ett påstående om världen, en hypotes, och så prövar vi den, vi utsätter den för så mycket rigida försök som möjligt att motbevisa den. Och om vi hittar ett motbevis, då måste vi förkasta hypotesen. Då får vi liksom börja om på nytt och generera en bättre hypotes. Och det är så som kunskapen växer. Så i induktivismen så fick vi mer och mer kunskap ju fler observationer vi gjorde. Kumulativitet. Vi samlade på oss så mycket fakta som möjligt. Och då nådde vi generell kunskap. Med falsifikationismen så utsätter vi hypoteserna för så mycket kritik som möjligt. Och varje gång vi misslyckas så är det
eller varje gång vi motbevisar någonting, det här är en paradox kan man tänka sig, varje gång vi motbevisar någonting så tar kunskapen ett steg framåt. Och hur funkar det då? Ja, men om vi lyckas motbevisa här nu helt plötsligt att vi hittar i ålderskategorin 19-25, då ser vi det omvända. Nu hittar jag bara på här, det här stämmer säkert inte, men låt säga att vi hittar att det är, i och för sig, så, ja, hur kan man vara högutbildad om man är 19? Dåligt exempel. Man har läst gymnasiet snabbt. Men vi kanske hittar ett segment av populationen, eller i norra Sverige så är det tvärtom. Där är lågutbildade mer positiva till EU än vad högutbildade är. Då har vi helt plötsligt hittat någonting som inte riktigt stämmer överens här med hypotesen om att hög utbildning leder till positiv inställning till EU. Och det, menar falsifikationisterna, det är det som är det som för kunskapen framåt. Då måste vi tvingas ställa nya frågor. Men varför är det just i norra Sverige som det helt plötsligt är på ett annat sätt? Vad kan det vara? Är det för att det är nära polcirkeln? Nej, det är inte så troligt. Är det för att det finns andra ekonomiska förutsättningar i norra Sverige än i södra Sverige? Är det för att det är många åldersdemografin gör att det är många fler äldre än yngre i Norrland? Eller någonting sånt där. Det vill säga att vi tvingas ställa upp nya hypoteser. Och nya hypoteser är det som för kunskapen framåt. Det är det som får oss att tänka kritiskt, menar falsifikationisterna. Och det är här någonstans som vi får en del av alla skolplaner, alla universitetsväsendet, att vi ska träna studenter och elever och alla möjliga människor i kritiskt tänkande. Det är för att det är med kritiskt tänkande så tänker man sig, inom det som ibland kallas för den kritiska rationalismen, att vi får mer kunskap genom att så att säga förhålla oss kritiskt till saker som vi tar för givet, som är sanna naturligtvis. Ska vi ta en kafferast på en kvart? Så ses vi här igen. Och då kommer jag till det tredje begreppet, paradigm, som ni ska lära er idag. Paradigm, paradigm.